bli vuxen. Ansvar och frihet. Vad tänker du om att bli vuxen? Jag tänker på att man får mycket mer ansvar. Det här med ekonomi, kunna hitta ett jobb eller skaffa ett jobb. Ja, jag tänker väl primärt på ett större ansvar. Och att man måste ta hand om sig själv. Ja, lite så. När du fyller 18 år blir du myndig. Du får fler rättigheter och kan själv bestämma över ditt liv och det du äger. Men du får också fler skyldigheter. Alltså saker som du ansvarar för. Vad innebär det egentligen att bli vuxen? I den här filmen tittar vi närmare på några saker som kan vara bra att ha koll på. Till exempel vad som gäller för att kunna rösta och ta körkort. Och vad som är bra att veta när det är dags att flytta hemifrån. Vi går igenom varför det är viktigt med ett anställningsavtal. Och vad som är skillnaden mellan facket och A-kassan. Och några saker att tänka på när det kommer till ekonomi. Till exempel vad det innebär att handla på kredit och varför det är bra att ha ett sparande. Att bli vuxen, det innebär både ansvar och frihet. Och syftet med den här filmen, det är att bli lite mer förberedd på framtiden.